tid. Ja, det är 30 minuter. Ja. Så att så många kossor som möjligt under 30 minuter. Det finns 200 kossor totalt, så att det, risken är att vi får slut på kossor innan tiden är ute. Och det är som förra gången, att det kommer vit rök när ett istället för grön när ett område är tömt. Är det landa för att ladda om eller vad? Ja. Ja. Helst. Ur vägen, farfar! Jag kan knappt se något. What the fuck? Oh. Ja, den ramma honom, Circuit! Ramma honom! Nej du, jag var väldigt övriga. Och jag har inga track-IR-inställningar heller, så jag ser knappt något. Det är vad jag kallar ditt problem. Ja, vem fan var det som snodde min luftbroms? vi utbytte reservdelar, verkar det som. Så kallad kannibalisering. Jag gillar faktiskt att den här trackaren mer. Och så kan jag knappt se bakåt. Fast det är inte viktigt. Fan, var någon som han före alltså? Jag trodde jag var först uppe. Det var han som inte använde sig på. De är med väl. Det kommer en till. Åh, flyga in lågt. Det var ju daring. Aj! Någon sköt på mig. Ej! Jag förlorar båt, eller jag förlorar ena motorn. Bra. Vilket jag förlorar höger motor, med vänster motor. Ah, där har vi kossor. Där är fan massor av kor. Nu jävlar! Ja, lite stolt. Sluta skjut på mig, din jävla dårfink! Du ska skjuta på kossor, inte på flygplan! Tre på en run. Så en A! Slut! Manöverförmågan, det här flygplanet är lite... Jag sprängdes precis va? Jag har det i luften. Ja, det var jag den brinnande motor med den då? Då är det det som är fel så. Ja, det är inte mitt fel att det här är brinnande motor. Jag saknar en... Den har blockerat bland kustarna. Clear the runway, clear the runway. Oh. Ah, wait, jag heter Player på servern nu. Vad heter... Oh. Jag heter Player. Ah, vad synd, då kommer inte dina poäng läggas ihop med dina tidigare poäng. Meh. Jag hoppar ur och byter det snabbt. Nej, gör inte det, han driver med dig. Jag skojar med den här gången, men det vore bra om ni håller samma... era callsigns sen som man kan hålla i serier. Jag trodde den höll det eftersom jag loggade in på samma konto. Nej, det är väl knutet till lokalt, ja, tror jag. Ja, jag antar det. Men jag har så gott in och bytte. Ska jag bygga med hur han är? Det var ingen kossa jag sköt på, det var en vrakdel. Ja, det blir bra. Det är första gången man landar den här grejen. Ja, det var de shoten det, ja. Oh.
gud vad den här var trög. Jag tror inte den mådde bra. Vilken bra jävla slideland min. Jag hade ingen ammo kvar. Men, nej, nästan har jag köpt en tretton. Nej, bomba, bomba, bomba. Åh. Nope. Oh, där då. Okej, vi ska landa på den bortre... Den du behöver inte säga den. Jo, jag förhindrar kollisioner. Men liksom, det är... Du kommer inte kunna förhindra några kollisioner på det sättet. Konstigt, mina airbrakes funkar inte överhuvudtaget. Oj, då funkar inte det. Hohoho! Den landningen var inte dålig. Men det var den här. Det var ingen landning. Uff! Vilken knapp där! Jag vet knappt hälften av alla knappar gör nu. Någon mycket på det här. Ja, det är någon. Komplett flygplan. Pull up. Men där kom det någon. Ja, fick det spana när man bytte ammo, va? Ja. Okej, gud. Jag ligger så efter. Varför är jag så dålig? Fan, slut på ammo igen. Pull up. Vad händer om man kolliderar in i korna? Då dör korna. Man kanske får med sig typ halva området till och med, om det är så. Jag återvänder. Vad sa du?
Man får inga poäng för det dock. Fan. Då återvänder jag till fältet då. Nu fick den alltså. Man kan nästan tro att vissa av er har övat lite sedan förra gången. Jag har meckat med en dator, så jag har ingen aning varför jag har så med poäng. Jag har inte ens kollat mina poäng. Jag tror jag ligger sist. Det är säkert hur? Jag vet inte. Undrar hur många gånger man kan vänta med... Många gånger tanten kan säga pull up innan man måste faktiskt göra något. Det är väl en bra fråga. Du får gärna testa det. Jag höll på att göra det nyss. Ah. Vem blockerar banan? Oops. Ja, det är bara... Shit. Oops. Jag skulle göra som tanten sa, men då lossnade vingen. Ah. Jag släder av banan så länge, så slipper jag vara i vägen för er. Hydraulics failure. Hydraulics failure. Jag försöker skjuta ner er med flares. Det är lite innovativ skulle jag gissa på. Foreign object damage, säger jag bara. Alltså landningarna i Frogfoots för divisionen slår något slags rekord i de värsta jag någonsin sett. Jag landade en gång och den var jättesnygg. Med ett trasigt hydrauliksystem och inga luftbromsar dessutom. Jo, eller vad? Jag satt upp en liten. Det där ljudet glömmer man aldrig. Nej. Oh shit. Någon sprutade. Spruta spår just framför mig. Gun, gun, gun. Så ljudet. Pull up.
herregud, flög in i någons wake också. Åh, oh, tre par samtidigt här nu. Oh, jävlar, ja. Damn on now, du. Vad hände? Yep. Det var nästan två som var jättenära. Oj. Alltså, hur kommer det sig att ni verkar alltid ha mer ammunition än vad jag har? Mitt ammunition går tar slut på två röda. Det är att du sprayar samtidigt antagligen. Du kan spraya. Jag börsar. Jag börsar också. Ja, okej. Men då vet jag inte hur. Eller varför. Siktar du? Tveksamt. Alla ska in och landa nu, ja. Jag var först. Jag var först i kön. Vad var du flyttar dig för att ha fyra pass efter dig? Och du har sett hur landningarna går till idag. Åh, oh, där flög jag förbi på landningen. Jag sa ju att det var jag som var först. Det var en fan först. Åh, det där. Bouncy, bouncy! Har du bouncy? Hipp hurra, här kommer Bumbibjörnarna! Du är för gammal för det. Jag är inte för gammal för Bumbibjörnarna. Det finns ingen som är för gammal för Bumbibjörnarna. Och den som säger det är ett litet barn. Okej. Okay. Tekniskt sett så är jag ju ett barn enligt staten. Ett litet barn. Jävlar vad det är. Jag gör det sällskap. Du är för gammal för Bumbibjörnarna. Okej, okay, ja. Tror att jag inte tittar på dem på tid. Jag säger det. Det går inte. Det finns en anledning till att Piff och Puff-filmen var gjorda för folk i min ålder. Fan, man ser ju inte kurserna för alla vrakdelar. Är det så mycket vrak? Jättefint av mig. Med tanke på att vi inte verkar ha rensat så mycket så känns det som att vi kan se en cowabunga idag. Jag vet inte vad tiden är riktigt. Det har gått 19 minuter, tror jag. Jag får göra en maglandning sen. Jag tror säkert att det är stort idag. Va? Hitta dina pengar. Jag vet inte hur. Alla... Har fått guldkorn eller något? Existerar det? Nej. Erik? Ja. Om Circuit vinner det här, då måste vi döpa om Biscuit till någonting som slutar med Boy också på allt det. Game Boy. Vi får se, det får bli upp till divisionen i alla fall, men det... Ja, det är några tävlingar kvar. Jag menar, Circuit kanske missar några. Ta reda på vilka moduler han inte har och så köra dem helt enkelt. Jag vill inte byta kolsar. Men för fan! Med andra ord, jag vill inte vinna den här tävlingen. Nej, men det är ju Circuit och Big Brother som ledde innan detta, så att... Är Big Brother med nu? Nej, han är inte det tyvärr. Ja, då leder jag definitivt. Ja, det var väl så här 15 poäng eller mindre som då var skillnad. Ja, något sånt, ja. Jag tänker mer på att jag har 55 i redan. Ja, 52. Vem är det som inte kan flyga där framme? Jag. Du kan räkna med att det alltid är Biscuit. Nej, oftast är det ju du. Hej. Jag tror att det här är en overspeed av episka mått, alltså. När man börjar närma sig Mach-gränsen i en frogfoot, då är det overspeed, alltså. Ja. Oh.
Jag verkar inte ha så där jättemånga kossor kvar. Pull up. Pull up. Pull up. Pull up. Jag har två framför mig som ska landa. Jag har ingen framför mig nu längre. Pull up. Pull up. Pull up. Ja. Aj, hjälp. Någon som ska landa med handdäcket enbart. Jag vet, det kan ha skadat handdäcket. Oh, alla andra däcket skadade. Hannes, du hela du är skadad, Sturket. Sturket, du, jag ligger bakom dig. Ja, fast jag vet inte, du får tvärnita P, använd P. Jag vet. Jag använder det. Därför. Banan är lätt blockerad på vänster sida från målområdet sett. Ja, tack för funkan. Jag har ju stannat, jag landar just nu. Det är värst vad det är svårt att bli av med farten i Frogfoot. Ja, men det är fan. Jo, jag vet, men den, när man landar i 400 km i timmen så lossnar den av någon dum anledning. Konstigt. Ja, jag vet inte, se till att landa. Vad fan, är du min flyglärare, eller? Nej, men jag kan bli. Med en vitt hästighet mot länder. Shuri går in för landning, en helt korrekt och tidstypisk rysk landning, upp och ner. Upp och ner? Nej, inte helt upp och ner, bara nästan. Jesus, jag sätter lamporna för blått. Overgy. Titta, jag fick ut fallskärmen i tid. Ah, satt. Och så skapar vi en mindre gräsbrand. EOS failure. ACS failure. Ångfläcknapp. EOS failure. Var någon med bromsarna ute? Var det någon som skulle landa kanske? Enfield 2-1, Paskowski, clear for startup. Shooter is away! Enfield 2-1, Paskowski, clear to taxi to runway 2-3. Du gick inte för brant nu, bara du som gjorde en roll precis framför mig. Nej, jag har inte tänkt det. Jag har dom ingen. Jag flyger. Inte länge till, va? Jo. Vad gjorde du där? Drog du sönder vingarna, eller? Ja. Jag har 2,5 vinge. Ja, skön, jag borde använda hunden, inte den här tvn. Ja. Jag verkar ha slagit in någon vinge här, för mitt plan är manöveroduglet. Vad sa du, Daniel? Jag vet, kraschar vi i banan eller? Ah, okej, okay. Jag trodde du hade en spelkrasch. Det andra är självskrivet. Är det någon som inte har kraschat än? Jag sprängdes i luften av att någon träffade mig så att min motorbarn. Du skyller alltid på någon annan. Det är alltid någon annans fel. Det är ganska tärligt. Jag har inte någon fil för det. Vad har jag skattat? Alltså, jag kan inte se någon skada på mitt flygplan, men jag känner av den.
Ja, nu har den. Fan, är kossorna någonstans? Kossorna, kossorna, där. Jag kör en Maverick på tornet som inte existerar, fast jag kör inte klar mig förbi tornet. Men någon ryker ju väldigt mycket. Du rök jättemycket. Gud, ja. Ja. Jag tror jag bara att ta bara bingarna. Kom. Vem satte fram hjulet snett? Ja, det var mitt handlik, ja. Jag körde kemikalsekor. Halva flygplatsen brinner. Det var det. Är det någon som har försökt att... Nej, det var ingen förresten. Det ser ut som någon hade försökt spränga tåget, men... gjort en krater, men... Det var ett träd och en skugga. Någon tyckte att det ska göras en go-around här nu. Go-around. Tornet bara, åh helvete. Siktet är ju så där, alltså ena gången så kommer det kort, andra gången kommer det långt. Rysk kvalitet! Det är faktiskt kvalitet. Också kvalitet. Ja, dålig kvalitet är också en kvalitet. Ja. Ja. Men den är lite alltså, dålig. Alltså det här kanonsiktet är varför man inte låter barn arbeta, utan varför man skickar dem till skolor. Har vi inte skjutit bort en enda placering? De ska bli vita då, va? Eller? Ja. Ja. Kanske har ökat till 100 kossor per ruta förresten. Hör jag inte, för jag har ingen aning. Jag har tillbaka min gamla dator, vet du. Men för helvete. Det där gjorde du bara för att jag inte ska se målet, Erik. Nej. Typ 2 minuter kvar. Det är med soja. Jag är nästan så att jag vill invänta det Kawabanga. The Cow Explosion. Ja, det är då. Ingenting att stoppa dig. Inga middag collision sen, va? Nej, men den är ändå. Nu! Kawabanga! Wow!
Wow. Det var jobbigt. Där var det någon med som flög för mig. Ska vi landa nu eller? Ja. Kan jag flamma på så? Nej. Kan biscuit flära? Ja, vi varnar nu. Ja, men släpp lite flares så att jag ser dig. Jag håller på. Jag flyger ah, över nu banan. Ser jag dig. Jag vet vad du vill. Jag kan inte låta dig göra det. Vad vill jag då? Kanske skjuta ner mig. Jag har ställt ut och är på väg in mot banan. Så jag vet inte riktigt vad du anspelar på här. Det är en liten dum fråga. Flära så att jag ser dig. Det kan ju betyda väldigt mycket och så ser jag skott framför dig. Nej. Jag bara tömmer magasinet så att jag inte ska landa med farlig ammunition på en liten plats. Sure bacon. Du kan fortfarande få minuspoäng för att du skjuter på någon. Det är du med på eller? Helt med på det. Att han vill ju inte vinna så. Bouncy. Om det är någon mer som står. Oops, det var visst en krater där. Jag kan ha skapat en till krater. Hello! Hello! Jag kan ha lite punktering. Får se, vi har bara Vision kvar i luften som behöver landa. Ah, han håller på att fälla ner pungen och landar. Jag har noll styrförmåga här. Men den landningen var... Han var sådär smart och tog ett fält som ingen använder. Fegis. Det var inte Chicken Race, det var Kawabanja. Hitta min AD-bom och sin ring alltså. Vi får se om Vision lyckas bromsa i tid bara. Hitta fallskärmen då. Hörru, fäll ut fallskärmen! Den är borta redan. Ja. Redan förbrukad. Ja, sikta på den billigaste bilen. Eller saketet. Rakt på väg in mot ett compound också. Bara för att... Det står en tankbil här. En dyr jäkla radar ser det annars ut som. Nej, det är en sån här tanklastbil. Oh. Ser bara en stor explosion i fjärran. Det är fint. Ja.